Vilket värde har X om likheten ska gälla? Och Här använder jag mig av lite grann potenslagar. Antar jag en bas här. Så att jag har A upphöjt till X dividerat med någon annan potens som har samma bas men kanske någon annan exponent. Så är det här detsamma som att säga A upphöjt till X minus Y. Sådär. Och sen är det så att 10 det är detsamma som 10 upphöjt till 1 här. Så det här kan jag skriva om som 10 upphöjt till 1 är lika med 10 upphöjt till 3 minus x. Om likheten gäller måste exponenterna vara lika stora. Det vill säga 1 måste vara lika med 3 minus x. Och då kan jag addera x på båda sidor så får jag att x plus 1 är lika med 3. Subtraherar 1 på båda sidor så får jag att x är lika med 2. Så svar här: x är lika med 2.